Peter Löfberg, norsk förbundskapten, Alexander Dahl och Owen. Tre fantastiska bröstsimsfinaler här i Eindhoven. Vad är hemligheten? Hemligheten är rätt och slett att han har varit villig till att ta konsekvenserna av vad det vill säga att vara en toppidrottsutöver. Och han tränar sinnssykt förnuftig och sinnssykt bra. Han är upptagen av att träna väldigt mycket både på land och i vann. Och kombinationen av den träningen han gör både i förhållande till det tekniska, måten att disponera på i tillägg till att han har ett otroligt starkt hode som visar här att han har droppat tiden kraftigt i tre finaler. Och jag tror bara det här är begynnelsen för Alexander. Inga speciella hemligheter utan det är bara en tuff träning. Jag tror nog det som han gör som en del andra bryssvämmare inte gör det är att han tränar extremt mycket mer på land. I tillägg till det som inte som är stoppning men i tillägg till alla mantränare. Han kan vara uppe i 8-9 landträningar i uka. Allt från tur, basisträning, styrketräning, paddling. Han gör väldigt mycket också för att kunna tåla den harda träningsbelastningen som han har. Så där tror jag han ligger i topp i världen i förhållande till alternativ träning i tillägg till svömming. Om du tittar på hans träning i vattnet, hur mycket av den är bröst? Ja, i bröstsim är stort sett i det vi kallar högintensitetsfart. Vi kör en del teknik i lavintensitetsfart, men stort sett så är träningen i högintensitet. Man jobbar specifikt mot konkurrensfart.